God förmiddag. Nu är det onsdag och jag ska bege mig ut i skogen. Så bilen är packad. Jag har tippi med mig. Jag har tält. Jag har sovsäck och sånt med mig. Så jag ska bege mig ut i skogen. Ja, nu närmar jag mig. Jag kör väldigt sakta idag för det är ganska halkigt. Vi har 4 plusgrader ute. Så man får ta det försiktigt efter vägarna när det är spårigt. Så det inte kastar bilen av vägen. Sådär, nu är jag framme. Ska vi se, det är ganska bra med skare, men man vet ju inte. Man kan ju sjunka ner. För just nu har jag bara jeans på mig, så jag ska byta om till underställ och mina friluftsbyxor. För det blåser lite grann, så jag vill inte bli kall. Så jag går upp och kollar hur det ser ut där uppe först. Smet ut bröd. Jag tror det får bli här. Det här är den planaste platsen. Eftersom att jag också ska testa min säng i tippen. Så vill man ju inte att det glider iväg. Så jag ska skotta upp här och sätta tippin, för det är ganska nära till eldstaden där uppe. Kan man laga maten där uppe. Så jag sätter igång. Så där. Då är tippin uppe. Så här ser tältpinnarna ut. De flesta av dem har helt gått av. Så det här är inte gjort för is och hård mark. Jag har tagit 2 för snö och is. Men det är ändå så hårt så att de vill inte riktigt ner. Så jag får köpa helt runda pinnar. Så kanske det går att hålla upp. Men den står då i alla fall. Så nu ska jag in med kaminen och sovgrejerna och allt annat. Dra upp kaminen först, så har jag gjort det. Den är lite otymplig. Så måste jag spänna duken lite mer. Jag har några linor så jag ska ta och dra ut från höglarna så jag får upp duken så den inte tar kamin. Men det får jag göra innan jag tänder kaminen. Nu ska jag läsa. Det är skitpinnar. Vad man än köper så funkar det inte. Ge mig förslag på vad jag ska köpa för tältpinnar.
Jag har satt upp en självlysande lina här. Så jag inte ska gå i den när det blir mörkt. Men det får duga det här. Det var lite svårt att sätta upp när det inte var rätt tältpinnar. Då blev det lite krokigt då. Men det får duga. Så. Nästan. Jag har längtat efter det här ett bra tag och få fara ut. Men eftersom att det har varit väldigt kallt så har jag känt nej, jag åker inte ut då utan jag väntar till det blir lite varmare. För det är trots allt en pandemi och blir jag förkyld då kan folk tro att jag har corona. Och det vill jag inte. Så jag försöker hålla mig frisk. Jag hoppas ni andra också försöker det. Så gott det går. Så nu när jag dricker kaffet så ska jag lägga mig ner och titta i telefon. Tänkte jag. Bara ta det lite lugnt innan jag ska göra mat. Och jag hoppas det slutar blåsa där ute så jag kan laga maten ute på öppen eld. Annars får jag ta och göra den på kaminen. Your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Nu är klockan snart 7:15 på kvällen. Jag har varit tömt blåsan, borstat tänderna och ska börja bege mig till sängs. Det blåser fortfarande. Kaminen går. Ger mig värmen jag behöver. Så jag ska krypa ner i sovsäcken med nya Marmot och hoppas den värmer mig. Och att kaminen värmer mig hela natten. Jag har en extra vedsäck med mig så jag kommer använda den om jag behöver det. Så ska jag försöka se en film innan jag går och lägger mig och sover. Så vi ses imorgon. Sov gott. God morgon på er. Nu är klockan 8:30. 8:30. Och jag har vaknat varje timme och stoppat i kaminen. Fastän jag har en sovsäck som ska klara -19 så har det varit kallt. Det är inte så att jag har frysit och varit tvungen att sätta mig i bilen eller någonting. Men jag har känt att det har varit kallt. Så ja, jag är verkligen frusen av mig. Inte ens en sovsäck som skulle klara -19. Komforttemperatur funkar för mig. Det är helt sjukt. Ja. Jag har klarat natten med att fylla ved i kaminen. Så nu är det bara att göra sig frukost och sen packa ihop och åka hem.
Många pratar om det här om kaffe ute i skogen. Många säger att de föredrar kokkaffe. Nu har det ju kommit det här med presskaffe. Där du har en sån här behållare och så har du en press. Men jag vill inte göra det för omständigt. Jag menar, visst smakar det bäst med kokkaffe ute, men det funkar lika bra med pulver. Det är ju inte för kaffet jag får ut. Det är för upplevelsen i naturen som jag får ut. Så för mig får det bli pulverkaffe. Bara för viktens skull. Bär man utrustning med sig, då är en kaffepanna väldigt otymplig och tar upp en del plats i packningen. Så minsta möjliga vikt. Jag är inte viktjagare, men jag vill ändå tänka på hur mycket jag ska bära på min rygg. Ja, det var den övernattningen, tältningen. Nu ska jag bara börja packa ihop. Låta kaminen slockna. Jag ska köra fulla spjäll här. Så här går de med varenda tältpinne. De går av i toppen. Det är inte gjort för sånt här. Så där, nu har jag packat ihop allt. Det enda som finns kvar är en pöl med vatten ifrån kaminen. Och det jag har lärt mig av den här tältturen är att sätta sängen på ovansidan när det sluttar, så slipper man stå i vatten. Så det tar jag med mig. Jag brände hål i min jacka. Så nu är det hem och laga jacka också. Samt att mitt rattlås i bilen gick i, så jag höll aldrig på att få ur det. Så jag hade kunnat bli stående här. Men nu har jag fått igång bilen. Så jag väntar på att kaminen ska kallna lite till och lasta in den och fara. Så blir det kanske lite foto efter vägen. Jag tackar för att du har valt att titta på det här lite annorlunda äventyret. Så ses vi förhoppningsvis snart igen. Ha det bäst. Hej då!